declare that since the unprovoked and dastardly attack, a state of war. Vapen i händer på barn som inte vet vad som händer. Där de ser allt folk med annan religion som fiender. Sen första dagen i skolan där de ser stå i givakt, så växer upp i en miljö av hat och propagandasnack. De vet inget bättre, försvara sitt fäste. För kung och fosterland bevakar de passagen vid gränsen. Håller flaggan högt, höger hand på vänster bröst. En stolthet som växer fram när städer och byar går upp i rök. Traumatiska händelser som ger intryck. Hämndlysten som ett resultat av ett förtryck. Hämndaktioner som står till grund för vilja och kamp, självmordsbombare som tar sig in till fiende mark. Och här i Sverige tittar vi och skakar på huvudet. Men i själva verket så kämpar människorna för frihet i form av legosoldater som vrider och vänder på lagen. När politikerna tvingar folk att kämpa för dagen. Demokrati här, det liknar mer hjärntvätt och propaganda. Nu för tiden bär terrorister kostym, sitter och småler, diskuterar och förhandlar. Demokrati här, fler och fler hugger varandra. En stat kan snabbt förvandlas till aska. Jag återberättar för er det jag vet. Se mig som budbäraren med ett brev. Han var 13 bast när han fick sitt första vapen i handen. Han laddade snabbt och sköt sin första fienden till marken. Han värvades innan han hade blivit en man. Och mamman försvann i samband med han. Och pappan ligger begravd sen länge sen. En martyr som de flesta blir när de krigar för sin rätt. Då på samma sätt kommer sonen gå samma väg. Samma öde till mötes, frågan lyder bara när. Passera fordon på vägen som militären äger. Sätter spår i själen som får en att känna sig underlägsen. Vi snackar barn med drömmar om att få leva fritt. Utan att betala sömman med hjälp av någons liv. Kidnappat från sin frihet, lurades på livet. I en situation där de tiger. Kedjor av stål med ett lås utan kod. För de flesta blir ödet att hamna på bår. Demokrati här, det liknar mer hjärntvätt och propaganda. Nu för tiden bär terrorister kostym, sitter och småler, diskuterar och förhandlar. Demokrati här, fler och fler hugger varandra. En stat kan snabbt förvandlas till aska. Jag återberättar för er det jag vet. Se mig som budbäraren med ett brev. En mor packar väskan till sin son som ska till skolan. Ger han en puss på kinden och kramar honom som varje morgon. Träffar vänner på vägen som går i samma klass. Hand i hand vandrar de alla från samma underklass. Vägen till skolan går aldrig för att se. Krona eller klave som en lek när livet sätts på spel. I ett krigsdrabbat land blir betongen till sand. Och den hetaste brand slukar vatten på land. Inte många steg kvar innan barnen kommer fram. Skolan ligger 100 meter bort så de springer i kapp. Hinner knappt någonstans innan skriket tar an. När en man skriker stopp, ni går på minerad mark. Det var för sent, skadan är skedd, bomben är sprängd. Ena killen faller till marken och vännerna står bredvid. De springer tillbaka och knackar på dörren till hans mor. Till hans mor, till hans mor, till hans mor. Demokrati här, det liknar mer hjärntvätt och propaganda. Nu för tiden bär terrorister kostym, sitter och småler, diskuterar och förhandlar. Demokrati här, fler och fler hugger varandra. En stat kan snabbt förvandlas till aska. Jag återberättar för er det jag vet. Se mig som budbäraren med ett brev.